Okej. Hej hörni, nu har jag fått göra ett samarbete med MyHeritage.com. Och för er som inte vet vad det är, så är det typ att du ska lämna ett DNA-test och så kan du hitta vars ditt ursprung är. Mm. Visst kan man säga så? Eller man kan hitta avlägsna släktingar om man är intresserad av det. Så det är typ egentligen en släktforskningsapp av något slag. Ja. Okej, så jag tänker att vi ska börja med att se Isak. Okay. Ditt ursprung. Mm. Och de här testerna tar 3-4 veckor innan du får svar. Så att vi har ju väntat ett tag nu. Mm. Och vi väntar med spänning här. Mm. Nu ska vi se här. När du har fått svar från MyHeritage att ditt DNA är färdigt, att det har liksom... Ja, det är klart att redo att utforskas. Då får man upp det här på mobilen och det är en video. Så nu ska vi se. Och jag kommer klippa in videon här någonstans. Här. Ja, okej. Okay. Okej, men om vi säger så här, vad tror du att du är svensk? Ja. Du tror att du är svensk? Ja, kör nu. Men vet du mycket om din släkt? Du kommer ge mig en stroke. Vet du mycket om din släkt? Nej, faktiskt inte. Alltså ingenting annat. Nej, nej. Men du tror att du är helt svensk? Ja. Är du okej, nu kör vi. Oh. Okej, 77% skandinav. Ja. Svenska norsk då. Mm. Måste du bläddra? Nej. Okej, 8,6% finsk. Det är ändå. Det tror jag är från min mormors sida. Ja. Är det 7% balt? Vad i helvete, det är så mycket. Vad fan har det varit? Ja. Östereuropé. Das wird Anja. Åh! Vad fan coolo! Vad fan coolo! 1,4% italienare. Ja, men det syns. Men balt. Ursäkta. Det gör inget. Då är du från typ så här, är det Lettland, Estland eller Litauen? Ja, eller? Ja. Vad fan är östereuropé? Ja, men det är ju typ, ja, östra Europa. Mm. Och okay. 1,4% tittare. Men det visste vi ju redan. Vapan coolo. Ja, men du måste ju fan kolla upp din släkt. Alltså, det här är ju intressant. Ja, älskling. Ja, okej, okay, jag ser. Men vad står det där? Visa fullständig etnicitetsuppskattning. Och då står det här. Typ, alltså Västerbotten. Och det samma. Ja, Västernorrland och Jämtland. Ja. Här står det ju typ östereuropé. Då är det Ukraina, Polen. Men vad i helvete? Bosnien-Herzegovina. Herzegovina. What the fuck? Fan, jag är ju ukrainare. Jag måste ju hem och strida för mitt hemland. Ja, då står det som på kartan här då, vars man är ifrån. Och så kan man ju läsa vidare om det där. Okej, okay. Och så här. Nu ska vi se min. Och jag... jag har ju som fått för mig att... Alltså, eller jag vet ju att jag är... Jag är ju lite finsk, så jag kanske säger ja, men ja, 20% kanske, det är ändå ganska bra uppskattning. Jag tror ju du härstammar från typ Albanien, Bosnien. Nej. Om man kollar på din bror. Ja. Mm. Okej, okay, då kör men, vi. Men sen så tror jag, så jag har ju fått, men nu får du chilla. Jag har ju fått höra alltså liksom från många att så här, de tycker att jag ser asiatisk ut, och nu kommer jag kanske få svar på den här frågan att varför man ser asiatisk ut. Du vet att samer brukar ha ganska asiatiska kulturer. Ja, jag vet att det är det som är, för de vandrade liksom från Uzbekistan och allt det där. Okej, nu ska vi se mitt här. Okej. Mm. Ja, nu kör vi. Och det var inte mycket skandinaviskt. 52%! Oj, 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 oj. Jag är ju mer svensk än dig. Ja, jag, du hittar ett favorit. Jag är typ halvfinne! 43%! Du skojar med mig, kolla! Jag sa ju det! Centralasiatisk! Från Uzbekistan! Kolla! Nej men... Vad är det här? Vad är det här? Mesoamerikansk och andinsk? Vad fan är det? Mm. Men 43% finsk! Mm. Det var mycket. Mm. Men alltså, det ser du. Mm. Det är Norrbotten på båda. Mm. Bara Norrbotten. Ja, och Finland är södra Österbotten och Österbotten. Mm.
Och här står det så här. Ja, här står det Sverige, Dalbotten och Finland, Lappland. Sverige, Tornedalen och Finland. Men Myanmar. Myanmar. Asien. Alltså det var ju inte mycket svenska. Nej, nej. Jag var ju lite chockad. Förvånansvärt lite. Ja. Och så 3,7% skandinavisk, 14,1% finländska, oj oj då. ...1,2% mesoamerikanska amnisk. Irländska, skotska och valesiska. 1%. Ja, så kan det vara klart.